Hej kompisar! Idag besöker vi Vadstena. Jag heter Gomer, häng på! Vadstena ligger lite sydväst om Motala och det ligger alldeles in till Vättern. Själva ställplatsen ligger vid huvudattraktionen och det är ju klostret. Det är en båtuppläggningsplats och den som klagar på utsikten här, ja, jag vet inte vad som kan vara bättre. Det är en fantastisk utsikt över Vättern. Och Skulle det vara så att man vill stå sjönära så är det inga som helst problem här. Står du yttre raden så står du en spottlängd ifrån Vättern. Ställplatsen då, den består egentligen av tre avdelningar. Den yttre som ligger längst ut mot vattnet, en rad bakom och sen avslutas det hela med en gräsyta där du kan stå utan möjlighet till el. En del fixar ju sin egen lilla gräddhylla som de här två paren ifrån Stockholm som hade en egen liten mysplats alldeles till vänster om de andra bilarna. Många ställer ut sina solstolar precis in till vattenlinjen som ni kan se. Tömmer och fyller, det gör du när du åker till och från i ett litet gult hus som ligger precis där du kommer in till ställplatsen. Nu till den tråkiga delen med vadstenar då. Det finns en ett, tredje plats, om man säger så, att stå på. Du kör in mellan två stenar, du har inga andra möjligheter att ta det ut och bilarna står som packade sillar. En del har till och med sina markiser ute. Det här är helt förkastligt. En ställplats som lätt hade kunnat fått fyra husbilar får tre svaga istället. Bättring stena. Se till att ni har avstånd även på den tredje platsen så har ni en av Sveriges bästa ställplatser.